And it's recording. Okay. Shouldn't we say something about what we're doing? Nope. No. No, we love you. We love you. We love you. Okay, Paul and Joe. Okay. Guys, when you're ready? Yeah. Är du rädd för att gå genom korridoren? Är du helt förskräckt för att du ligger gärna? Är du helt förskräckt att bli förstenad? Om vi behöver rädda skolan igen. Vi måste rädda Ginny Weasley från basilisken. Vi måste rädda skolan från den osedda faran. Vi måste rädda Ginny Weasley från basilisken. Vi måste rädda skolan från den osedda terrorn. Vi måste rädda Ginny Weasley från basilisken. Vi måste rädda skolan igen. Ta min bästa väns syster. Men inte ta min bästa väns syster. Men inte ta min bästa väns syster. Och kom och var med din Ginny Weasley från basilisken. Vi måste rädda skolan från den osedda terrorn. Vi måste rädda Ginny Weasley från basilisken. Vi måste rädda skolan igen. Vi måste rädda skolan igen. Yeah.